Ja, visst i verkstaden. Nej, det hade jag. Men fel sätt. Ja, Det skulle han sitta där mitt i så skäms liksom. Det tycker jag också. det gjorde Anders. Det gjorde en task. Ja. Det gäller en dubbeltrampa. Ja, man får både trampa upp och ner. Ibland. Det var första gången. Det ser ut så. Ja, det är vårt mässing. Ja, det är mässing. Väldigt många. Ja, antagligen. Ja, det här är tvärtyst. Jag kan inte svara. Den här grabben här. Men man ska... Ja, men det kan vara ju innan. Ja, sen... Det var ett tag sedan såg jag. Inte mål på. Jag bor på Herrbängen i Jan. Jag har bott många år. Nu håller de ju på tog in den gamla lägenheten. Ja, visst. Och det är ju bara för att höja hyran. Ja, visst. De får ju sopinredning för det. Nu har de fått... Var det ju papper? Ja, en jävla kortfattat jävla... Vad ska jag göra bilen? Och längre är en kille som 2 meter för en stor. Ja. För att på bästa vinst där. Men så de kan köra ner någon i den första sektionen där för man står det. Alltså, ingen mer. Sen står det så här, ni kan eventuellt få en parkeringsplats. Sen står gamla gallrade ledningar med koppar. Och som sagt att köken har åkt ut av baden. Nej, men så är det, så att du måste liksom, du åker ner till och kolla för du får inte, det slussar nu. Jaha. Att det är så mycket sådana här, kom fram med pistoler och knivar. Hyreskontraktet. Så att, jag kan inte säga det. De har gjort blockad. Jag har ju, vet du det, vad fan heter han, Pelle på min gård. Ja. Seabury 58, den står hemma hos mig. Ja, det är bra. Det ska det vara. Det var 15 år när jag köpte den. Skitfint för 2000 spänn. Ja, jag vet. Det hade ju bra förut om borde. Nej, ja. Då var då. Han sa, det känner jag alla till. Köpt alla hus för jag som har varit anställd. Jag tror du var anställd där? Ja, jag har ju hoppats på det. Det har ju gått i stort år. Det har jag gjort som Mika. Jag flyttade söderut istället. Jaha. Jag flyttade från stort upp till Trånkan och sen till Skåne. Jag flyttade söderut. Jag jobbar på bilden. Vad fin är det, va? Ja, tackar. Ja, väldigt. Ja, så nära. Ja, det är det. Nej, jag har väldigt lite gräs. Och jag vattnade rabatten.
Vi ser den här Tora. Ja, den här är fin. Det kan vi Kom här Felicia, han fotar. Kom. Jag har en extra oljesump på den här på. Så jag kan få i alla fall. Vi kan bara stänga i alla fall. Ja. Helt. Sköna på något vis. Det är de alla.
Efter Svärvegården. Gamla bödron. Sitter en oljekylare inne. Ja, jag vet det faktiskt. Från var det special deluxe. Nöp masen. Där har du renoverat. Vi fastskruvade en spännband. Här är mitt bredband, så. Jag minns inte. Ja, det kanske var så fint på ena sidan. Så. Ja. Din tidig höst. Ja. Jo, men jag menar, gör det ont fortfarande? Det är jävla ont. Det är fortfarande. Varje bil har sin historia och det är intressant. Jo, och jag sökte den här sista. Och sen har hon dog. Och då var jag snurkade. Fan, det kom. Helt i polans säng. Familjen på utflykt idag. Ja, tjena. Tjena. Ja, grannen med mig. Jaha, ja. Fick en liten ladd. Ja, den är ju rymlig. Tre där bak och fram. Den där är en sån. Den här Blue Flame, kom den senare? Ja, det var väl senare. Ja, det är inte så många hästar med en bra grid. Jag kan tänka mig. Vad är det 90? Momentet man får. Det är enormt. Vad är det då? Det är 3 liter. 1750 varv eller något sånt där. Ja, nej, det är och sen varvar ingen. Jag vet inte, men den är 3,35. Ja, det var en gräsklippare. Ja, det är så var det kanske. Ja, här har jag plockat ner och motat och grejer. Och den hade lite ringar. Filmar han där uppe. Men kopplingen behöver lite uppmärksamhet. Ja, Vilken sen är det en sån här stigförgasare. Han suger in här nerifrån och han ska ha fallförgasare. Så Ja, är det från sidan. Ja, just det. Vad är det någon fördel med det?
Jag kommer inte ihåg det där. Ja. 21 kanske till 55. Ladda på kompressor med lustgas. Delar bakhackning. Var det tvungen? 22. Det är klart att det liksom fick vara med. Så har han som regnummer har han. Och satt här, för jag hade visst blivit från... Lackad och lite sånt där. Så den där var på den där romsen. Det är klart det.